Jag heter Sotirios, kallas för Sotte. Uppväxt i Solna, Hagalund. Tre systrar, mamma och pappa. Gick i Hagalundsskolan, Rosendalsskolan, Solna gymnasium. Så hela min uppväxt har varit i Solna. Sen har jag höll på med fotboll sedan jag var 8 år gammal. Började som liten i AIK. Det blev en liten utlandsflytt till Grekland. Och sen kom tillbaka till Östersund. Och nu är vi här.